Är ni igång? Ja, men härligt. Hej, jag heter Patrik Bernhardsson och jobbar som kundansvarig här på Society i Umeå. Jag jobbar med ganska många olika kunder och några av dem frågar jättemycket efter Java-utvecklare. Så därför skulle jag vilja att du som är Java-utvecklare hör av dig till mig. Så ska vi se om vi kan hitta något kul att göra.